Tack Varsågod. så hemskt mycket. Tack att ni tar er tid och tack att jag får möjligheten att presentera BICO Group och alla de spännande saker som vi gör för att skapa framtidens hälsa. Mitt namn är Erik Gatenholm, jag är medgrundare och VD på BICO. Jag ska berätta lite om varför BICO kommer lyckas med vår vision och att dessutom göra det på ett lönsamt sätt, men att fortsätta växa framöver. BICO adresserar egentligen tre väldigt stora hälsovårdsutmaningar idag. När vi tittar på hälsovårdsindustrin och specifikt de områden som BICO fokuserar på, så handlar det mycket om att det tar för lång tid att utveckla nya läkemedel. Det kan kosta mer än $2 miljarder att ta ett nytt läkemedel till marknaden. Det tar mer än 10 år i många fall och faktumet är många av de här läkemedlen som man utvecklar, majoriteten av dem, de lyckas inte nå patienten. Man inser i de sena stadierna av kliniska studierna att läkemedlet kommer kanske påverka patienten på ett negativt sätt. Det är såklart en enorm kostnad som de här läkemedelsbolagen bär, men det är såklart också enorma kostnader för hälsovårdsindustrin och fortsatt smärta för patienter. En annan stor utmaning är också att en person dör ungefär varje timme på grund av bristen av implanterbara organ och vävnader. Ni som är familjära med organtransplantationsmarknaden idag, så är det egentligen att man får vänta tills att en patient eller en person går bort eller kan donera sina organ som kan sedan då implanteras in i patienter. Och då har de oftast utmaningar med man kallar det för host donor responses, där de implanterade organen stöts bort av patienten. För det är helt andra celler och andra DNA. Det är inte kompatibelt på det sättet. Och sen slutligen så används djurstudier väldigt mycket i framtagande av nya läkemedel och behandlingar. Och djurstudier har bevisats gång på gång att vara en rätt så dålig indikation på hur ett nytt läkemedel kommer kunna faktiskt påverka en patient och en människa. Det är helt olika system och de är inte alltid kompatibla. Så vår vision som företaget BICO är att skapa framtiden av livspåverkande och livsräddande behandlingar. Och det gör vi helt enkelt genom att vi minskar organbristen och vi snabbar på läkemedelsutvecklingen genom att erbjuda kostnadseffektiva och användarvänliga laboratorisk utrustning där man kombinerar då biologi och teknik. Och det är vi som kallar biokonvergens. Och det kommer vi prata lite om vad det är och varför det kommer göra en skillnad för oss. Och ni ser här på vänster sida så är det faktiskt en bioprintad hjärtvävnad som slår som man har lyckats printa hos en av våra kunder. Men resan började faktiskt 2015, så inte jättelänge sedan. Och där ser ni mig själv och Hector, min medgrundare. Vi startade bolaget med en produkt som var ett biobleck. Ett material som man kan då använda för att printa ut mänskliga organ. Vi var en newcomer, en disruptor. Vi såg potentialen i industrin med tanke på att det fanns en möjlighet att kombinera en kostnadseffektiv skrivare med det här biobläcket för att skapa en helhetsbild för forskare som ville börja att bioprinta vävnader i sina laboratorier. Och vi såg en möjlighet här med passion för nya cutting edge-tekniker som till exempel robotik, mjukvara, automation och mycket annat som skulle kunna faktiskt möjliggöra och underlätta utvecklingen av både läkemedel men också att ta fram nya lösningar såsom implantat och faktiskt organ och vävnader. Och under resans gång, så 2016 till 2021, så spenderade vi väldigt mycket tid hos våra kunder. Vi reste ut, vi gjorde demo, vi installerade utrustningarna och anledningen till det var för att vi ville lära oss väldigt mycket om vart den här industrin var på väg, hur man skulle kunna kapitalisera på många möjligheter runt om våra skrivare och de produkterna som vi erbjuder i det fallet. Och vi lärde oss väldigt mycket om just hur laboratoriska miljön ser ut, vad forskare faktiskt gör i labben, hur deras arbetsprocesser funkar, hur mycket manuellt arbete man faktiskt lägger i att ta fram nya läkemedel och lösningar. Och började skapa en bild egentligen, en strategi runt om de fantastiska produkterna som vi redan erbjöd då. Och som ni ser lite här på den här bilden, så i de här labben så började vi få syn på till exempel olika reagenser, alternativa biobleck som forskarna använde.
eller vätskehanteringsrobotar eller mikroskopi som var placerade bredvid printrarna där man skulle printa ut en vävnad och sen så analysera den här vävnaden och mycket, mycket mer. Och vi började skapa en bild egentligen av vad är det vi som företag faktiskt kan erbjuda de här kunderna i den här värdekedjan. Och med hjälp av det så satte vi upp en väldigt spännande M&A-agenda och en förvärvsstrategi. Och detta är från min strategipresentation från 2018 och den är ganska öppen nu. Man har pratat om den väldigt mycket. Och faktumet är att redan då, 2018, så hade vi en väldigt stark vision och en plan. Och det ni ser framför är inte hela adresserbara marknaden eller hela marknaden för bioprinting eller cellkultivering, utan det är snarare sagt den väldigt specifika adresserbara marknaden som vi hade 2018. Och sedan dess har ju såklart de här marknaderna vuxit tvåsiffrigt, vissa av dem 20-25%. Och vi har sett just att vi skulle kunna expandera i nya potentiella marknader. Och till exempel medical grade materials är ju en 60 miljarder dollars marknad där vi skulle kunna vilja ta en bite från. Och till exempel industriell dispensering på 103 miljoner, just den specifika adresserbara biten som vi insåg var en stor möjlighet. Och det vi gjorde då satte en strategi egentligen att vi skulle förvärva in till exempel robotik och dispenseringskapaciteter och väldigt högskalig robotik som man kunde då automatisera många av de arbetsflödena som vi hade sett i alla dessa laboratorier. Och det ledde egentligen till en väldigt aggressiv M&A-agenda som realiserades under 2020 och 2021, där vi började köpa in de här företagen och teknikerna som vi hade sett då, som var komplementerande till den plattformen vi redan hade skapat. Och då började vi förvärva in automation, vätskehanteringskapacitet. Det kallar vi för våra hardware solutions och detta är en del av våra core capabilities. Vi började förvärva in produkter som också hade en reagens och ett system kompabilitet där man till exempel erbjuder systemen och man tjänar pengar på reagensen och den återkommande intäkten från till exempel patroner eller nålar. Och idag uppgår den till ungefär 20% någonting och det varierar såklart från kvartal till kvartal beroende på hur mycket instrument vi fortfarande placerar. Och slutligen så har vi börjat lägga på mycket på mjukvarulösningar och där vi kan faktiskt erbjuda ett flertal olika mjukvarulösningar som är kompatibelt till de här arbetsflödena eller till hårdvaruprodukterna. Och allt det här föder då in till det som vi kallar arbetsflöden i laboratorier och som kommer underlätta för forskare att kunna ta beslut i sitt arbete. Så om man tittar på affärsmodellen hur den har utvecklats, som jag nämnde, vi började med det här biobläcket för 99 dollar och vi sprang runt och sålde mycket sånt. Men sen insåg vi såklart att kunna skala upp affären och kunna ta en större del av värdekedjan så behöver vi också erbjuda robotiken och då bioprinten. Och det här är en bild på vår BioX, det är den mest säljande bioprinten i världen idag. Och den tillverkas nu fortfarande i Göteborg, skeppas runt om i världen. Men som sagt, vid alla resor och vid den här strategin som vi kunde skapa så insåg vi att med hjälp av de här förvärven så började vi bygga en större del av värdekedjan och då kunde vi komplementera med mycket dyrare produkter, men som också skapade ännu mer värde för kunderna. Och där insåg vi såklart också att automation kommer vara en viktig del, vilket då vi kunde börja bygga på med mer automatiserade arbetsflöden och kunna koppla ihop många av de här instrumenten till ett så kallat då laboratoriskt arbetsflöde. Och sen så har det såklart lett till en ännu större möjlighet där vi har kunnat faktiskt kunna sälja in totala lösningar som kan göra ett flertal av de här processerna i en och samma produkt. Och väldigt kul, vi sålde det här första produktet redan i Q1, C-Station. Väldigt spännande produkt som möjliggör en mycket lättare cell line development-utveckling. Men det är viktigt att nämna att det vi gör för våra kunder här är att vi underlättar utvecklingsprocessen för läkemedel. Vi underlättar utvecklingsprocessen för implantat och organ. Och det gör vi genom att minska mänskliga faktorn i labbet. Vi ökar automationen. Vi förlitar oss på robotar som gör exakt samma process varje dag, 24 timmar om dygnet. Och det är precis det kunderna efterfrågar. Och tittar man såklart då på det som har kommit in via M&A, det är ju egentligen allting förutom bioprintingverksamheten. Och det har väldigt framgångsrikt kunnat integrera och bygga nu in i ett helhetskoncept. Men jag tror det mest spännande ligger fortfarande framför oss. För om man tittar på möjligheter nu som vi kan göra med de här automationslösningarna så är det egentligen att skapa en helhetsbild för inte bara kanske mindre laboratorier eller universitet eller akademiska institutioner, men det är snarare sagt för stora läkemedelsföretag.
Och där arbetar vi med alla topp 25 läkemedelsbolag i världen för att kunna hjälpa dem att automatisera många av dessa processer. Och det såklart leder till en ännu större möjlighet när man tittar på till exempel Eli Lilly eller man tittar på GlaxoSmithKline som investerar här upp mot 100 miljoner dollar för att skapa en 330 000 kvadratmeters forskningsfacilitet i San Diego som är helt automatiserad. Man tittar på till exempel Roche som ska investera 3,2 miljarder dollar i att just skala upp sin infrastruktur och göra det mer automatiserat. Jag tycker det här är väldigt spännande för det ligger precis i den riktningen som vi börjar gå. Vi arbetar just med de här kunderna för att erbjuda dem arbetsflödena. Tittar vi på bolaget idag, kort, vi har 32 000 instrument installerade i fältet. Det har varit en väldigt spännande och snabb resa, men det hjälper ju såklart också att få tillgång nu till mycket data. Det gäller att få tillgång att bygga upp en fortsatt strategi framöver om vad de här användarna gör med produkterna som kan hjälpa oss att fortsätta växa och skala affären. Ungefär 1200 anställda världen över. Något viktigt är nämligen såklart 11 000 publikationer, vilket indikerar på att våra produkter används i laboratorierna och de skapar faktiskt och genererar otroligt relevant forskningsdata som kan användas vid utvecklingssyften. Tittar vi såklart på saker som vi är stolta över som företag så en del av de bioprinting-kunderna som vi har haft världen över har faktiskt nått kliniska stadier. Och det är någonting som vi tror skulle ta 10-20 år. Men faktumet är den att vår bioprintingteknik och de kunderna som har använt vår bioprintingteknik i utveckling har faktiskt nu börjat göra kliniska studier. Och det är verkligen spännande. Vi har sett 2-3 studier som har påbörjats runt om i världen och det här är någonting som vi anser kommer fortsätta utvecklas. Våra diagnostiktekniker har använts med mer än 1,3 miljoner patienter på daglig bas för att bevaka olika sjukdomar. Våra bioprocessing-applikationer och tekniker används av alla topp 25 farmaföretag runt världen för att utveckla nya behandlingar eller tillverka nya behandlingar via en biofarmaprocess. Och vår laboratoriska automation, som vi nämnde nyligen under Q2 här, har faktiskt använts av världens största cancerdiagnostiksystem. Och den löper genom att man tar in blodprov från patienter som skickas in och sen så kan man testa för flertal olika cancer. Och det hjälper såklart med väldigt tidig cancerdetektion och för att kunna förstå hur patienterna kommer, hur behandlingen kommer påverka patienten och mycket mer. Något annat som vi är väldigt stolta över är såklart att vi sparar ungefär 95 000 laboratoriska djur per år. Genom att erbjuda alternativa modeller som till exempel printade mänskliga vävnader som kan då användas för att ta fram nya läkemedel. Så istället för att testa nya läkemedel på en kanin eller på en råtta så kan man nu faktiskt testa läkemedel på en mänsklig printad leverbit eller mänsklig printad njure eller en hjärnbit eller hjärtbit. Det anser vi kommer vara en stor potential framöver för de här kunderna som faktiskt vill ha bättre resultat och vara mer effektiva i sin utvecklingsprocess. Tittar vi lite på siffrorna, på H1 2022 så ligger vi och taktar på 1,14 miljarder kronor i omsättning. Det ger oss en bruttomarginal på 73,4% och en total försäljningstillväxt på 140%. Vi har också en organisk tillväxt på 21%. Vilket såklart det är lite under våra finansiella mål av att växa med 35% organiskt. Men det är ändå en stark dubbelsiffrig organisk tillväxt som vi kan leverera. Vi har justerat EBITDA på 17,1 miljoner. Och den verkliga EBITDA är fortfarande under nollan. Men vi arbetar aktivt just nu med att kontrollera kostnader och infört en del kostnadsbesparingsprogram. Som vi anser kommer ta effekt nu under H2 och vara i full effekt från och med 2023. Bolaget är delat i tre affärsområden. De här tre affärsområdena då, bioprinting, vilket är det första i legacy, växer med organisk tillväxt med 46% på halvårsbasis och kontribuerar med ungefär 276 miljoner på halvåret och har en justerad EBITDA på 8,9 miljoner. Vi har till exempel här som är väldigt spännande att visa det första implanterade bioprintade vävnaden som skedde i år. Det här var någon gång i maj då i USA implanterade man då ett
ett bioprintat öra för en patient. Det är en fantastisk första klinisk studie som bevisar på att den tekniken som vi har arbetat med så länge nu, eller inte så länge egentligen, men har faktiskt nått kliniskt bruk och gör patientnytta redan. Biosciences är vårt andra affärsområde, och i det affärsområdet så arbetar vi mycket med tekniker som till exempel laboratorisk automation och vätskehanteringsrobotar. Och affärsområdet växte med 19% i Q2 och 51% på H1, och hade en omsättning på 424,6 miljoner svenska kronor. Och den justerade EBITDA på ungefär 40 miljoner kronor på H1-perspektiv. Tittar man nu på slutet på bioautomation, det är mer den industriella sidan av bolaget, och där har man haft en del utmaningar med leveranser och system. Man har haft också en del utmaningar med både personal för tillverkning, men också komponenter. Det är väldigt stora projekt som tar väldigt lång tid att producera, och de såklart, när de väl levereras ut till kunden, så har de en stor effekt på omsättning. Men det är klart att det också har en negativ effekt när man inte får ut produkter i den takt som man hoppas, i den mån. Men där gör vi justeringar och förbättringar, och där känner vi oss bekväma att vi kommer komma i tur med mycket av de operationella utmaningarna på sikt. Men affärsområdet levererade en omsättning på 313,5 miljoner på H1 och en justerad EBITDA på 19,1. Så med det så skulle jag säga, jag håller tiden här, så skulle jag välkomna frågor och feedback, och först och främst såklart tacka för att ni lyssnar. Snyggt, tack själv. Det var verkligen inom tidsramen, och imponerande siffror du visar upp på några av bilderna där. Vi har laddat ett frågebatteri, så vi sätter igång. Ni beskriver er som världsledande i ett snabbväxande område. Hur ser du på ett försprång mot konkurrenterna? Vi har en väldigt stark position i ett flertal av de här områdena. Om man tittar på till exempel automation eller på bioprintingplattformarna, så har vi haft en världsledande position ett ganska bra tag. Vi har en enormt stark innovationsagenda. Vi har alltid haft en väldigt stark innovationsagenda, och jag tror att med vår first mover advantage och möjligheten att faktiskt ha komplementerande plattformar och kunna erbjuda helhetslösningen till kunden, så är vi egentligen det enda bolaget i industrin som har den möjligheten. Och det gör väldigt mycket för kundrelationen. För det betyder att när kunder kommer till oss för att köpa en bioprinter och sen vill skala upp sina tillverkningsmöjligheter, så finns vi där för dem under hela kundresan för att skapa värde. Så jag anser oss, vi är väldigt konkurrenskraftiga. Vi har first mover advantage på många av våra områden. Och nu gäller det att komma i tur med kostnader och ha en balans, som man såklart inte har för aggressiv innovationsagenda, utan man ska hitta balansen där vi känner oss. Vi är konkurrenskraftiga, men vi gör det på ett lönsamt sätt. Ja, du pratade en del om att ni förvärvat många bolag, och förra året tror jag det var hela 8 bolag. Hur ser du på tillväxtmixen, 10 till och med, hur ser du på tillväxtmixen framåt, organiskt kontraförvärvad? Vi kommer satsa mycket på organiska utvecklingen i bolaget, i alla fall för en snar framtid. Och det handlar mycket såklart om att vi har köpt in ett flertal företag. Vi har realiserat den strategin och visionen som vi har haft från början. I dagsläget så sitter vi i en integreringsprocess där vi ska kunna bygga på mycket av synergier inom affärsområdena och de här bolagen som har förvärvats. Så tanken är nu egentligen att lägga förvärvsprocesser på is på ett tag framöver och verkligen fokusera på att få ut den starkaste och kraftigaste nyttan i de här företagen som vi har förvärvat. Och det ska såklart generera både organisk tillväxt, men det ska också generera lönsamhet. Ja. Vilket av era 3 affärsområden har i dina ögon den största potentialen? Ja, man älskar ju alla sina barn, va? Ska jag säga. Så det är, mitt hjärta ligger ju väldigt nära bioprintingverksamheten, och det är ju kanske därför det bolaget vi startade specifikt via Cellink. Så det är klart att alltså, hjärtat slår kanske ett slag extra för den, men med det sagt så skulle jag säga att alla affärsområden är rätt så nära i verksamheterna, och
man skulle ha en väldigt, väldigt annorlunda konkurrensbild om man inte hade haft alla tre. Så jag tror att, som jag nämnde tidigare, att kunna erbjuda helhetslösningen, det är väldigt viktigt. Och det gör man genom de här alla tre affärsområdena. Men affärsområdenas jobb är ju att fokusera sig specifikt på de områdena som de ska vara experter inom. Och sen så när kunden går på den här färden från forskning till utveckling och uppskalning, men då ska man kunna egentligen följa med den via de olika affärsområdena. Och med det jobbar man till exempel med att ha olika ERP- eller CRM-systemlösningar på koncernnivå som gör att man kan få delad kundkontakt och veta av och rita ut liksom vart de här kunderna ligger på resans gång så att man kan följa det och fortsätta den kommersiella aktiviteterna. Så jag skulle säga att alla är viktiga. Ja, jag förväntade mig nästan det svaret. Ja, det är... vad är viktigast under det kommande året för BICO? Det viktigaste är lönsamheten. Och jag tror att vi har, som sagt, vi är på en enormt spännande resa. Vi transformerar industrier som ett ledande bolag i många av de här verksamheterna, specifikt bioprinting, och ta en position just nu i de automatiserade lösningar för laboratorier. Så är det väldigt viktigt att vi har ett långsiktigt tänkande. Och jag nämnde lite där om att balansen mellan innovationsagenda och mycket utveckling och produktutveckling. Det är viktigt på samma gång att kunna faktiskt finansiera sin egna resa. Och jag tror att det alltid varit i planen för oss att kunna komma till det stadiet där vi finansierar vår väg framåt. Jag tror att vi har blivit ännu hårdare med detta nu i år, speciellt med tanke på marknadssentiment och hur externa marknader ser ut. Men det har alltid legat i plan, och jag tror att vi har nu insett liksom allvaret att agera kanske ännu hårdare för att kunna nå det stadiet där vi kan finansiera oss själva. Så från mitt perspektiv just nu, det är verkligen största fokus på lönsamheten och bygga en lönsam koncern som kan finnas kvar i decennier framöver. Ja, om vi tar en titt på aktiekursen så står den idag i 36 kronor ungefär, och det är samma nivå som för 4 år sedan. För inte så länge sedan var den dock uppe i 600 kronor. Hur har den här resan varit för företaget och för dig som huvudägare? Jag skulle säga att jag är minst lika committad nu, om inte mer, som jag var 4 år sedan eller 6 år sedan. Alltså det här är mitt legacy. Jag bygger någonting som jag vill arbeta med i de närmsta 40 åren. Jag anser att jag har fått en fantastisk möjlighet att kunna transformera en industri. Och det är inte många entreprenörer som får det. Många entreprenörer slåss i väldigt, väldigt konsoliderade, väldigt, väldigt trånga industrier där man kämpar för liksom 0,5% marknadsandel. Jag anser att vi är väldigt, väldigt fantastiskt stadie där vi faktiskt kan bygga industrin från botten upp, och det kommer löna sig i framtiden. Så där aktiekursen ligger är ju såklart tråkigt med den utveckling som man har sett, men det påverkar inte det långsiktiga tänket jag har. Och det vet jag att det påverkar inte min medgrundare Hectors tänk heller, utan vi är otroligt committade till att göra detta till vår livsresa. Spännande. Avslutningsvis då, är det något du tycker att investerare eller finansmedia har missat eller missuppfattat med BICO? Jag tror det har varit ett ganska komplext fall, och det är ju alltid så. Först och främst det är life science, det är laboratorisk utrustning, det bygger en hel del komplexitet, det förstår man naturligtvis. Jag tror att från vårt perspektiv så måste vi bli bättre på att kommunicera just det vi gör, kanske mer förstående termer hur vi faktiskt transformerar de här laboratorierna. Jag tror att det här är en lärorik resa för oss just nu, där vi ska förbättra vår kommunikation. Vi ska vara mer tydliga och transparenta om faktiskt de utmaningar och lösningar vi erbjuder och de utmaningar vi hjälper fixa för våra kunder. Så jag tror att det är en spännande resa framför oss, och vi kommer arbeta aktivt med den agendan, men framförallt då fokus på lönsamheten. Och nu handlar det om att bevisa sig. Så det kanske inte spelar jättestor roll vad jag säger i alla pitchar, utan det handlar mycket nu om att jag ska visa på bra siffror framöver på lönsamhet. Det är jag committad till. Och efter det så kan man nog börja prata om mycket mer spännande framtidsmöjligheter.
Låter spännande. Vi tackar för det svaret och vi tackar också för att du tog dig tid att vara med här och presentera Baikko och önskar dig och bolaget lycka till framöver. Tusen tack, Erik. Tack så mycket. Tackar för att du var med.